There is a secret monument called the Secret Monument. Tjena mina vänner och välkomna till en ny highlight-video. Om ni vill kolla på streamen som är idag så börjar den klockan 19.00. Länken finns i beskrivningen. Vi ses där, men om ni vill kolla vidare så är det bara kolla vidare helt enkelt. Och om ni ser implikationerna för det här. Ja, det gör jag. Det gör John. Var som John och se implikationerna för det här. För att göra exakt samma sak förr i tiden. Om du skulle få liksom en fackla här lysa. Så kunde du obviously inte lägga redstonen bredvid. För att det här blocket suger åt sig redstonen. Men i detta fallet så hade man alltid liksom tagit typ en repeater och lagt så här. Liksom. Och det tar ju mycket mer plats. Och det här använder man på många ställen. Mambo Jambo har redan gjort en video på det. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Då slutar vi med YouTube-kanalen. Det behövs ju obviously inte. Vart är hans video på det? Jag måste se det där nu. Han snackar bara en jävla massa Mambo Jambo. Bra upptäck, Marcus. Definitivt först och så. I min kompisgrätt så var jag först. Och därför borde jag få Nobelpriset. Kompis Nobelpris i alla fall. Redstone has changed in 1.16. Det gjorde han för 2 månader sedan. Är det den? Det är ju jättelänge sedan. Ja, den i titeln. Eller i tumnagen så gör han på det här sättet. Fan, han gjorde den för 2 månader sedan. I alla fall. Jag upptäckte det nu i alla fall. Och många av er har säkert inte upptäckt det. För att många av er obviously prenumererar ju inte på Mambo Jambo. Jo, jag gör. Nej, jag sa ingen. Det betyder att ingen gjorde det. Ni kan inte skriva att ni gör det nu. Nej, vad ska. Klart du får göra det. Här borta finns det en grej som ni definitivt kan se skillnad på. Om ni ser en skillnad i Anatol här så är ni pro. Och ni alla vet att pro är någonting man vill vara. Ser ni någon skillnad här? Om ni sa ja till den frågan. Så. Nu fastnar jag i träd. Om ni sa ja till den frågan så var det förmodligen på grund av den här byggnaden. Anatol Studios. Jag är excited. Den har kommit in hit nu. För att jag byggde upp den. Jag orkar inte att det var ett hål i taket där hur länge som helst. Eller i väggen såklart. Så jag tog och byggde upp den även fast den egentligen inte är klar. Så den är egentligen inte klar designen överhuvudtaget. Plus att den satt lite fel också och lite snett. Och här bak så måste man ha väldigt långa ben för att gå upp till den bakre delen. Men det går. Jag har sett många personer med väldigt långa ben här som har lyckats ta sig upp på den. Jag lovar. Så det är en grej. En annan grej är att det finns ett rum här nere. Och vi har endast personalskylten. Mambo Jambo har gjort en video när han bygger det där huset. Vad fan! Han byggde Matildas hus innan oss. Fy fan alltså. Mambo Jambo har fan gjort allting alltså. Här har vi ett rum. Som inte är klart. Det har ni inte sett tidigare. Jag vet att ni ville se det. Mambo Jambo har också en 90 egen server. Men va? Mambo Jambo har gjort det redstone-rummet. Eller det rummet. Det ser ut som Mambo Jambo som är. Alltså, nu får du sluta med Mambo Jambo. Allting är inte Mambo Jambo. Jag tycker Mambo Jambo bara snackar Mambo Jambo. Åh, alltså. Oh, kartan har fan uppdaterats. Jag har inte ens kollat på den. Nu jävlar, okej. Okay. Once in a lifetime. Det här har inte Mambo Jambo gjort, by the way. Här, Elias har uppdaterat. Så nu kan man se allting nytt här. Ska vi se om någonting nytt finns. Och just det, Anatol har ju bytts ut. Så typ katedralen fanns inte förut. Anatol Studios finns inte. Crap. Men plotten där den ska vara finns utmarkerad. Och här borta har väl någonting ändrats tror jag. De här byggnaderna har inte varit där förut. Toffes grej kanske inte har varit där förut. Dannes arena har han varit där förut. Mambo Jambo har gjort din kanal. Fan alltså. Vet du vad Mambo Jambo inte gjort? Spela Trackmania och Golfit. Det har Mambo Jambo inte gjort. Och just det, och murarna också. Det finns ett hål i den muren där, Elias. Sånt tror jag att murarna var ihoptäppta. Eller har det... Ja, det är ju beaconsen såklart. Tänkte att det var ett hål man flög ut ur bara. Men ja, det är beaconsen. Mambo Jambo gjorde Trackmania. Nej, fan, det får det ge er alltså. Alltså nu är hela chatten Mambo Jambo. Okej, nu får vi fast sluta upp med det där skämtet alltså. Mambo Jambo har inte gjort alla de där grejerna. Men däremot ska jag säga en ledsam sak. Så är det att jag kollar också på Mambo Jambo. Så, jag menar, ni är inte helt ensamma. Trackmania, det är Tucko. Men jag försöker komma ihåg om vi kan se någonting innan Trackmania. Det känns som att, vill folk verkligen se Trackmania så här mycket? Okej,
Jag kör Trackmania ifall Elias hoppar in i samtalet. Och det kommer aldrig ske. Det finns ingen chans. Så. Jag hade hört inte vad jag sa. Så det gills inte. Han har andra saker att göra. Elias vill definitivt inte köra Trackmania. Han har andra saker att göra. Och ja, han är definitivt inte vilja köra en full speed. Ja, det är ju klart jag vill köra Trackmania. Fan, du skulle kommit tidigare. Du hade varit så jävla perfekt. Ja, men jag lyssnade inte. Jag hade en annan video på YouTube. Så jag såg bara att folk började skriva Elias i chatten. Och jag bara, jag vet inte vad du sa. Säg inte att du kollar på Mambo Jumbo. Nej, jag kollar på andra grejer faktiskt. Ja, ah, okej, okay, bra. Jag kollar typ aldrig på honom. Jag typ sett en eller två videos från honom. Åh, oh, så om du fick säga en person som var bättre mellan mig och honom, vem har du sagt då? Mambo Jumbo. Men vad fan? Kan vi köra Trackmania då? Mambo Jumbo har redan ägt mig ut i all redstone som existerar. Vad ska vi köra? Du snackar om en grej. Vi tänkte så här, först tänkte jag att vi måste skapa några banor till min klubb. Så vi kan dra igång nästa event. Eller nästa fredag stream. Men bansystemet i detta spelet är inte bra. Alltså jag tycker den är jättedålig verkligen. De har gjort det så svårt det kan vara typ att göra en bana. Så jag tyckte inte det var alls kul att köra. Så då kom Elias med förslaget att, men vi kan bara ta över någon annans jävla server. Bara sno den servern och köra på den sätt. Så jag tänkte att vi hittar en server och så går vi bara alla in på den istället. Vi skiter i min klubb än så länge. Jag vill fortfarande göra banor till min klubb. Jag vill bara att det ska komma mer än typ en. Danmarks banor. Här har vi. Ja. Danmarks banor bara. Vi tar över Danmark en gång för alla. Det är faktiskt lite ironiskt. Att det bara är svenskar inne på en dansk server. Oh. Det var ju ganska kul. Jag kommer inte köra Trackmania hela streamen. För att Elias ska dra efter en stund. Är det fan, det är en dansk här inne nu. Va? Va fan, ta dem! Vi måste vinna över dem. Undrar vad han tänker. Han vet ju antagligen inte om streamen. Undrar vad han tänker när han ser mamma så svensk. Han är bara svenskar inne på dansserven. Vi är typ en perfekt nötknäck. Nej, vad fan, dansken tar över ju! Vad fan är det här? Det här tvåa? Kan, här, ja, han får inte slå sig. Okej, okay, alla svenskar, nu måste vi köra. Och det är en finsk man nu också. En finsk håller på att ta över oss också. Ja, vad fan är det här? Nordens krig här, eller? Ja, exakt. Okej, okay, ska vi hoppa in på en annan server? Vi hittar en norsk server nu, så där. Ja, här har vi. Och det är ingen inne. Men hur många banor är det? Och det är 14 banor. Och de ser lätta ut allihop. Ja, det här är bra, det här är bra. Vi kör team stance på den här. Vi tar över Norge också, guys. Det är Nej, jag ramlar ut. Vänta, om jag blir var det du som åkte där då? För att jag såg någon ramla ut och så sa du nej. Det är samma finns från innan är tillbaka. Så det kanske är någon i chatten bara som sitter och spelar med oss på att de har ställt in finskan. A point limit 20, så det är någon når 20 poäng. Servern dog. Ja, det där verkar som det. Servern typ gick kaputt. Ja, då byter vi server. Vad har vi kvar nu då? Ska vi möta fransmän nu? Ja, den här banan ser ganska galen ut. Mm, jag såg det där banan. Och de har plugins också. Ja, kameravinkel. Bytte den kameravinkel. Oh! Vilken jävla jävel alltså. Det var en fransk snubbe och nu är det bara ett hav av svenskar. Ja, det här är mitt plats. Sista chans. Jag måste klara för den här. Jag hade väl kunnat göra det som etta. Så. I sista sekunden kladde jag. Va? Kladde du alla? Nej, där kom en förbi. Nej, det var han som kladde mig. Det var han jag kladde med en hundradel. Fan. Han kladde det med två sekunder. Ja, långt för alla. Jävla bra måste jag säga. Men jag hoppas att hitta folk som kör golf. Men jag måste dra nu. Ja, okej. Okay. Så vi hörs. Hej då allihopa. Däremot om det är folk som är sugna på att köra golf. Som är vän med mig, så får de gärna hoppa in i Discord. Så då är frågan vad vi ska göra. Alla säger Jackbox alltså. Men okej, vi kör Jackbox då. The worst crime in Middle Earth. Säger att Matten behöver miss bättre än Stamsa. Att Matten behöver bättre än Stamsa. Det är fan en stort crime alltså.
Den är förståelig. Vote now. Okej, tiden är snart ute. Det är jag som skrev laka. Det är så mycket bedbugs. Var, hur kunde en safety cue vinna? Han var turad random. Inte det kul att det är så mycket bedbugs att man kallar det för lakan? Inte det kul? The worst picture to see all as possible and blank. Vilken jävla bro. Och skrik som en stolle. Våra vägar ser bra. Det kom smurrigt. Ja. Hej. Vem vann? Jag kom tvåa. Jag har nog aldrig kommit tvåa. Jag har nog aldrig kommit etta heller. Men... jag tänkte faktiskt först skriva pickaxe. Men... det var jag och du mot varandra. Va? Yes! Så jävla nära. Oh. Behöver väl inte ha grillad kyckling. King of the wasp. Fan old. Åh, oh, fan bra. Young and old. Oh. Så simpelt. Painting made by kartläggarna av er. Står liksom copyright-kartläggare AB i hörnet. Det var bara extremt roligt som hade tråkig humor. There is a secret monument called the secret monument. Alltså, fy fan. Get to voting. Det är ganska bra. Stop watching stället. Hålla in mitt tid. Sen finns också så äldre som kvar. Ja, ja, absolut. Klart det finns. Men det är kul bara för att det är så ofta jag får kommentarer. Där det är så här, jag kollar på dig när jag var liten, du vet. Det är det som är det kul. Jag ligger nog inte bra till fyra. Jag tar första plats. Jag tar första plats. Extremt rolig vann! Va? Jag snackar skit om han hela tiden att han var så jävla tråkig. Och så vinner han ett rolighetsspel. Alltså nej, du. Ren karma. Och så kommer en in som heter tråkig. Alltså. Okej, tråkig person får man med. Everybody's in. Här var Snurre som vann den. Den här döfär. Så billigt skämt. Fast det är jävligt bra skämt. Att ingen annan tog det var lite förvirrande. Snurre vann hela skiten. Jag är fan den roligaste. Alltså va? Nej, okej.